Hej på er allihopa. Hej. Hej. Hur känns det? Nervöst. Regnigt. Det är regnigt, ja. väldigt regnigt. Nervöst. Mm. Veckans uppdrag. Om vi börjar med hönshuset så är det ett rent bygge. Absolut. Men jag kommer tillbaka till det. Växthuset, det är, tycker jag, är godkänt en del. Trädgårdslandets staket. Inga problem. Potatislandet. Usch. Har det varit usch? Det har varit regnigt och slaskigt och usch. Med tanke på väder som har varit så tycker jag det är okej. Men nu återkommer jag till hönshuset. 12 personer här. Och ni har gjort ett sånt ohyggligt grundläggande fel så att jag begriper inte hur ni tänker. Vadå? Ingen som förstår vad det är för fel på hönshuset. Det är ingen... Taket. Det är ingen fin färg. Vad är det med taket? Det regnar in. Det regnar in? Mm. Det är helt obegripligt. Ni har ju lagt brädorna på fel led. Ni har ju lagt dem på tvären. Helt obegripligt hur de kan göra en sån fatalt misstag. Att lägga plankorna på fel led. Ingen som tänkte på det. Vem var det som började lägga taket? Vem var det som... Ja, det är vi. En säljare och en jurist. Ja. Okej. Okay. Det ser bra ut. Alltså det ser bra ut i huvudet. Ja. Det konstiga är att de måste ha sett att det läckte. Det såg man ju direkt. Och varför då inte göra någonting åt det? Så att tyvärr så kan jag inte godkänna den här veckans uppdrag. När han väl sa att det inte varit godkänt så var det ju surt. Så att det är bara att göra om och göra rätt. Men samtidigt så får vi lösa det så får han komma tillbaka och ge oss ett godkännande.